kära vänner. Idag vill jag gärna presentera en genomgång av urodynamisk undersökning hos 211 personer med ryggmärgsskada. Det är några lite preliminära, eller alldeles färska kan man säga, men viktiga resultat som har potential att faktiskt förändra lite av hur vi följer upp blåsfunktionen efter ryggmärgsskada och också potential att lära oss mer om hur vi kan förstå de förändringar som händer i nedre urinvägarna efter en ryggmärgsskada och framförallt kanske vad som händer på längre sikt, alltså när man lever länge med sin ryggmärgsskada. Det här är en delrapport från The Stockholm Spinal Cord Euro Study som i sin tur är en tvärsnittsstudie. En kartläggning av 412 personer med traumatisk ryggmärgsskada. De här personerna kom till en årskontroll vid spinalismottagningen och där blev de inbjudna att vara med i studien. Vid årskontrollen så användes dels ett nationellt uppföljningsprogram för olika komplikationer efter ryggmärgsskada och ett regionalt uppföljningsprogram som vi då använde för neurogen blåsrubbning som siktade in sig dels på att följa njurfunktionen och dels just funktionen i blåsan, urinröret och bäckenbotten, alltså de nedre urinvägarna. I uppföljningen ingick också en studiespecifik enkät där personerna själva fick berätta om urinvägarnas funktion och vilka komplikationer som de hade upplevt under det föregående året. Och av alla de här uppgifterna så fick vi då ihop en databas med objektiva mätuppgifter från olika undersökningar och så de här viktiga patientrapporterade uppgifterna om hur allting fungerar och vilka komplikationer man hade haft. En urodynamisk undersökning, ja, det innebär att man gör en mätning av de fysiologiska parametrarna som är relevanta för funktioner i de nedre urinvägarna. Eller på lite mer vanlig svenska, hur samspelet mellan nerver och muskler styr de nedre urinvägarna. Det vill säga urinblåsan, urinröret och muskler i bäckenbotten. Och bakgrunden till det här, det är naturligtvis den här långa, komplicerade nervreflexen som styr de nedre urinvägarna. Det är den som vi ser på den schematiska bilden där över en blåsa, en ryggmärg och en hjärna. Det är nervtrådar som har sitt ursprung, kan man säga, i receptorer, känselceller i urinblåsans vägg. Och sen finns det då långa kablar som går in genom bäckenet, in till ryggmärgen, genom hela ryggmärgen, upp till delar i centralt i hjärnan som är viktiga och ända fram till pannloben där vi har de centra som ger oss upplevelsen av till exempel blåsfyllnad, kissnöd och att det blir bättre när man tömmer blåsan. Den här långa krångliga miktionsreflexen, den innehåller en massa kontrollstationer på vägen och en massa feedbackmekanismer och det är lätt att förstå att förändringar i kroppen som inträffar någonstans på den här långa vägen har betydelse för hur blåsan sen fungerar och blåsfunktionen har i sin tur allra största betydelse för hur njurarna mår på längre sikt. När man gör en sån här urodynamisk undersökning så behöver man föra in en mätkateter i urinblåsan som mäter trycket där inne och en annan mätkateter som mäter buktryck och den kan man stoppa in i vagina hos en kvinna eller i ändtarmen hos män eller kvinnor eller barn. Om man inte har någon ändtarm som är tillgänglig så kan man föra in den i en stomi. Alltså det viktiga är att man får en mätning av buktrycket. Uppkopplingen har vi ingen bild på här, men resultatet kommer ut i form av den där grafen som finns till vänster i bild. Och man får de här olika strecken som visar trycket inne i blåsan, trycket i buken, framräknade tryck i blåsans muskulatur, eventuellt flöde av urin. Man kan mäta med hjälp av EMG hur olika sfinktermuskulaturer vid urinröret fungerar. Och man kan få en uppfattning om blåskapacitet och vad personen upplever under mätningen. En rad olika data. Urodynamisk uppföljning är viktig hos personer som har drabbats av en ryggmärgsskada. Och traditionellt så har man använt urodynamik framför allt för att hitta riskfaktorer för utveckling av njurskada.
Och det som vi har känt till i många, många år, det är att höga tryck i blåsan som kan uppstå när den fylls på eller när man tömmer blåsan. De höga trycken, de kan vara skadliga för njuren. Och det är det som vi ser på de urodynamiska kurvorna där i övre halvan av bilden. Det där är typiskt för en person som har en ryggmärgsskada på torakal eller cervikal nivå. De kan få sådana höga tryck som kan vara skadliga för njurfunktionen på sikt. De där höga trycken kan förstås också leda till inkontinens. Det blir så högt tryck så att det helt enkelt rinner över. Ökad spasticitet, för vi vet att en fylld blåsa är en väldigt kraftig drive för generell spasticitet i kroppen. Högt tryck anses vara förknippat med ökad frekvens av urinvägsinfektioner. Både sådana som stannar i blåsan eller sådana som går upp till njurarna och ger feber. Man kan använda de här olika urodynamiska parametrarna till hjälp när man överväger rekonstruktiv kirurgi i urinvägarna eller andra behandlingar. Man vill helt enkelt ha ett basvärde för att veta hur höga tryck som behöver åtgärdas på något sätt. Den nedre halvan av bilden visar en graf hos en person som har en lumbal ryggmärgsskada. Och har man det, då får man inte de där höga trycken, utan då får man klassiskt utveckling av en så kallad slapp blåsa som är ett lågt tryck och som kan rymma en väldigt stor volym. Det kan också leda till inkontinens och urinvägsinfektioner. Och det är viktigt att man kan använda de urodynamiska parametrarna för att behandla på bästa sätt. När vi skulle gå igenom vårt material så frågade vi oss, kan urodynamik användas inte bara för att titta efter riskfaktorer för njurskada, utan kanske också för att titta efter och förebygga andra komplikationer i och utanför urinvägarna? Kan även ett lågt fyllnadstryck kopplas till påverkan på njurfunktionen, fast man klassiskt inte har brukat anse det? Det här är vår grupp på 211 personer. Genomsnittlig ålder 45 år med ganska stor spridning mellan 18 och 78 år. Fördelningen mellan män och kvinnor är den som gällde i hela gruppen av ryggmärgsskadade i Stockholms län då. 78% män och 22% kvinnor. Skadetiden var i genomsnitt 15 år som ni ser. Fördelningen mellan olika nivåer och grad av skada var den som man oftast brukar se och som stämmer överens med hela vår regionala grupp vid tillfället. Och när vi gick igenom de urodynamiska resultaten så hittar vi det här som står i boxarna på ena halvan av bilden. De allra flesta hade det som kallas för neurogen överaktiv urinblåsa. Det är de här som kan utveckla höga tryck i blåsan. En lite mindre grupp hade det som man kallar neurogen underaktiv urinblåsa. Det är de som har de låga fyllnadstrycken. Och en ännu mindre grupp hade en till synes normal urodynamisk undersökning. Det betyder inte att blåsfunktionen var fullständigt normal, för det kan fortfarande finnas ganska stora sensoriska bortfall. Några av de viktiga resultaten. När vi tittar på personer med den överaktiva urinblåsan, alltså de som utvecklar höga tryck, så såg vi att de här klassiska riskfaktorerna för högt tryck vid både fyllnad och tömning, det var väldigt vanligt. Den här röda pilen pekar på ett gränsvärde på 40 cm vatten som man traditionellt under många år har ansett vara ett gränsvärde för risken att få skada på njurarna på sikt eller inte få skada på njurarna. Och hos oss är det så att ungefär 2/3 av populationen de hade högre tryck än det där gränsvärdet, trots att ganska många av dem faktiskt hade läkemedel och andra åtgärder där avsikten var att minska på trycket. Den övre blåaktiga bilden där den visar på fyllnadsfas hos 150 personer med överaktiv blåsa. Och den nedre bilden visar på tömningsfas hos de 61 personer som kunde utföra en tömning när vi gjorde undersökningen. Men det som också var intressant, det var att på senare år har det diskuterats en annan riskfaktor. Det kanske inte är så viktigt vilket enskilt högsta tryck man uppnår under fyllnad eller tömning. Det kanske är
lika viktigt eller viktigare om man har en viss tryckökning som inte behöver vara lika hög men som pågår under en väldigt lång tid av fyllnaden. Och om vi översätter det till dagligt liv så blir det ju under en väldigt lång tid av dagen. Om vi för enkelheten skulle kalla det för långa detrusorkontraktioner så finns det andra forskare som har funnit att det är signifikant kopplat till risken att utveckla nedsatt njurfunktion. Och vi såg att hos oss var det väldigt många personer, mer än 50% hade såna här långa detrusorkontraktioner. Och det är det som syns på grafen där nere. När vi tittade på våra urodynamiska fynd och nedsatt njurfunktion så för gruppen med överaktiv urinblåsa, alltså de som får de höga trycken, så fanns det faktiskt inga statistiskt signifikanta samband mellan de här klassiska riskfaktorerna och tecken på nedsatt njurfunktion. Men det fanns ett signifikant samband mellan de som hade långa detrusorkontraktioner och påverkad njurfunktion om de också hade en skadetid mer än 10 år. Och vi vet att tecken på nedsatt njurfunktion i den gruppen blir mer och mer frekventa med längre skadetid som framgår av de där siffrorna längst ner. Om vi tittar på de som hade underaktiv blåsa eller normal detrusor, det vill säga de som inte fick de här höga fyllnadstrycken, inte alltså kunde ha de klassiska riskfaktorerna, det fann vi inte där heller några statistiskt signifikanta samband mellan någon urodynamisk parameter och nedsatt njurfunktion. Men om vi tittar allra längst ner i bilden ett ögonblick på deras sida så hade ju även de ganska hög förekomst av nedsatt njurfunktion med längre skadetid. Och de hade faktiskt mer förekomst av andra riskfaktorer för njurfunktionen som diabetes, högt blodtryck, hjärtsjukdom, rökning. Vilket betyder att helhetsperspektivet naturligtvis är väldigt viktigt. Om vi tittar på de urodynamiska fynden i relation till andra typiska ryggmärgsskadekomplikationer så fann vi inga statistiskt signifikanta samband och inga samvariationer i frekvens eller så mellan urodynamiska parametrar och några av de här komplikationerna. Om vi sammanfattar lite grann så kan vi först konstatera att fördelningen av de olika typerna av urodynamiska observationer med överaktiv och underaktiv blåsa och så vidare. Det överensstämmer med nivå och grad av ryggmärgsskada hos våra 211 personer, det vill säga vad man kunde förvänta sig. Vi hittade inga statistiskt signifikanta samband mellan flera av de klassiska riskfaktorerna och tecken till påverkad njurfunktion. Men vi hittade ett samband mellan de långvariga detrusorkontraktionerna och påverkad njurfunktion hos de som hade längre tid av skada. Vi hittade också att det fanns ganska stora andelar med nedsatt njurfunktion hos personer med underaktiv blåsa. De har ju inte de urodynamiska riskfaktorerna, men de har andra negativa hälsofaktorer. Vad betyder det här nu då? Ja, fortsatt är ju urodynamisk uppföljning väldigt viktig efter ryggmärgsskada, men det är tydligt att vi behöver ta sikte på nya riskfaktorer och förstå hur de påverkar under längre tid. Och att man verkligen kan börja fundera över rätt tid för behandling av den neurogena överaktiva blåsan. Är det väldigt viktigt med tidig intervention och få ner trycken? Eller är det så att man kan vänta och se och med hjälp av bättre och bättre blodprover och andra indikatorer som kommer se när njurfunktionen börjar försämras och agera då? Och så är det här med helhetsperspektivet som ju verkligen är viktigt. Inte bara titta på en parameter utan ta med hela individen när vi bedömer riskfaktorer. Fortsatt forskning, ja det finns det verkligen utrymme för. Det finns många sätt att utveckla de urodynamiska undersökningsmetoderna och se vad som verkligen är de viktiga faktorerna att följa upp. Tack så mycket.